Det är roligt det här. Det är vatten som låter. Nej, det är den där squishiga bajset. Han kan komma var som helst. Shit, det är någon... Åh, nej! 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 Åh, fuck! Fuck! Du, kör! Där till höger fast det... Helvete! Där har du ett bra exempel, Alonso. Fuck! Jag sa till dig, hon kommer, för fan! We love you! Why can't you see that? Embrace us! Shit, bra. Oh shit! Helvete! Han får ett plan, men kommer igen kul. Bums! Run, Forrest, run! Accept. Oh shit! Helvete! Nu jävla JC, får du skrämma honom minst 10 gånger och sedan fixa lite och jag highlightsen. Kappa.